Hallå Vilja, det är morfar. Nu ska morfar och hans kompisar sjunga lite för dig. Här är Totte och Hoppe. Nu ska vi sjunga Vilja. Puss puss. I ett hus i skogen slut, liten tomte tittar ut. Haren skuttar fram så fort, knackar på hans port. Hjälp du, hjälp du, hjälp du mig, annars skjuter jägar mig. Kom i, kom i stugan in, räck mig handen din. Tipp tapp, tipp tapp, tyst det är i huset, tyst i huset. Alla sova, släckta är och ljusen, är och ljusen. Tipp tapp, tipp tapp, tyst det är i huset, tyst i huset. Love you.